ni varför Hitler spelade bandy? Jo, han hade ju så många bandyklubbor. Lille Adolf, han bor i stan, han leder judar mest hela dagen. Han dödar stora, han dödar små, han dödar några med socker på. Bandyklubba! Och i hans första det hänger armar, det hänger tarmar, det hänger ben. Om du är snäll så kan du få ett ljud i ögat att sutta på. Bandyklubba! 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 Bandyklubba!